sitter Bengt. För dem finns ingen jul att få. Plötsligt blir Ragnar vansinnig på julen och skriker tills vakterna hämtar. Spänn fast han på britsen och fram med kaniner, mediciner tills han slutat skrika. Hoppas för Guds skull de ger mig för mycket, för då blir jag äntligen fri. Strålande ljus.